Den här presentationen handlar om konjunktioner. Eh, en av de mindre ordklasserna, men en ordklass som är väldigt viktig att känna till och kunna använda. Eh, vad är konjunktioner för slags ord? Ja. Konjunktioner är små, oböjliga ord. Eh, det vill säga, man lägger inte på några ändelser på dem eller så. Eh, I det här avseendet påminner om mycket om till exempel prepositioner som de har en del annat gemensamt med eller i alla fall brukar man kunna lätt blanda ihop konjunktioner och prepositioner. Det konjunktioner är till för är att de är till för att binda ihop ord och satser till långa uttryck och långa meningar. Jag brukar uttrycka det som så att konjunktioner de är språkets klister. Det är de som binder ihop ja, längre meningar och så och gör att man kan bygga en avancerade meningskonstruktioner. Några exempel på vanliga konjunktioner är de här. Och, som är den absolut vanligaste, men, när, eftersom alla de här är ju rätt så vanliga ord, så de förekommer rätt ofta just för att vi ofta har ett behov av att bygga ihop längre meningar. Hur känner man igen konjunktioner? Ja, eftersom de är små och oböjliga så påminner de om en del andra ordklasser, framförallt prepositioner då. Och skillnaden här ligger egentligen i funktion. Det är så man får försöka hålla reda på dem. Medan konjunktioner binder ihop ord och satser till meningar så används prepositioner för att tala om läge eller riktning. Till exempel så här. Tidningen ligger på bordet. Här talar liksom ordet på, det talar om relationen mellan tidningen och bordet. Ja, hur ligger tidningen i förhållande till bordet? Ligger det under bordet? Nej, det ligger på bordet. Och då... är Det, det är typiskt för just prepositionen. Att tala om det där läget. Eller riktningen. Äh, här! Susanna och Johan åker skidor. Ja, här blir det liksom inget läge på det sättet. Det enda och gör här är att tala om att... Ja, vilka är det som åker skidor? Jo, det är Susanna och Johan. Det är båda dem binder ihop de här orden och visar att de båda gör samma sak. Och det här är typiskt för konjunktionen. Eh, det är bra att känna till också att vissa konjunktioner består av två ord. Eh, de är liksom ihopsatta så får de en delvis ny funktion och det är väl framförallt de här uttrycken med att. Att kan stå för sig själv och vara, fungerar då som konjunktion. Men... Det kan också ofta stå tillsammans med ett annat ord. Någon av de här varianterna är ganska vanliga. Så att, för att, trots att, därför att. Sen finns även det här uttrycket även om som också fungerar som en konjunktion. Finns det några olika typer av konjunktioner då? Ja, man brukar dela upp konjunktionen i två huvudgrupper. Den första kallas för samordnande och den kallas så därför att den binder ihop två stycken ord eller två stycken huvudsatser. Om du inte kommer ihåg vad en huvudsats är så är det viktigt att du går tillbaka och repeterar satsläran. För konjunktioner hänger ihop just med satser och meningar. Så här kan en samordnande konjunktion funka. Du och jag går i samma klass. Där har vi och. Den vanligaste konjunktionen överhuvudtaget. Den är en samordnande konjunktion. Ett annat exempel på en samordnande konjunktion är men. Så här funkar den. Altea var bjuden till festen. Men hon kom inte. Och här fungerar men så att det binder ihop den första satsen. Vi har satsen Altea var bjuden till festen och så satsen Hon kom inte. Båda de skulle kunna funka som självständiga meningar men med hjälp av det lilla ordet men så binder vi ihop dem till en längre mening. Det där var de samordnande, ett par exempel. Underordnande konjunktioner är den andra gruppen. Den kallas så efter att den binder ihop en huvudsats med en bisats. Den ena den ena satsen blir alltså en underordnad, en bisats till huvudsatsen. Och det är därför de här konjunktionerna kallas för underordnande. Så här... Jag försov mig eftersom väckarklockan inte ringde. Och här har vi då en huvudsats, jag försov mig. Och så kommer liksom den andra. Väckarklockan ringde inte, skulle den vara om den stod självständig. Men den får nu en underordnande konjunktion till sig, nämligen eftersom. Och då blir det en bisats som förklarar, ger förklaring. Varför försov jag mig? Jo, eftersom klockan inte ringde. Här har vi ett annat exempel. Riksdagen har höjt tobaksskatten för att det ska bli dyrare att röka. Här är också en typisk underordnande konjunktion, de här två tillsammans, för att alla de här uttrycken med 'att' är just underordnande konjunktioner. Och ibland, i vissa grammatikböcker, så räknas faktiskt de underordnande konjunktionerna som en egen ordklass. Då skiljer man alltså ut de här. Så de samordnande konjunktionerna de kallas bara för konjunktioner medan de underordnande då kallas för subjunktioner. Det där är lite olika hur olika språkvetare väljer att göra indelningen av ordklasser Det är bra att känna till i alla fall ifall du skulle stöta på det här uttrycket subjunktioner så är det just underordnade konjunktioner. Samma sak. Vad är de bra för då? Ja, alltså konjunktioner är ju till för att binda ihop och skapa längre meningar det gör att du kan uttrycka information mer effektivt. Istället för det här lite omständiga, jag var på festen, Kalle var på festen, Merjem var på festen, så slår vi ihop det till det där. Jag, Kalle och Merjem var på festen. Så blir det lite mer ja, lättläst skulle jag hävda faktiskt. Effektivare informationsuttryck. Det där, ja... Men varför finns det då så många olika konjunktioner? Ja, det är för att olika konjunktioner skapar olika samband. Titta på de här varianterna så ska du se att det nog blir ganska olika samband mellan de två satserna. Jag kom inte. Och du kom. Ja. Liksom ett påstående rakt upp och ner som bara är sammanbundet sådär. Den här då. Jag kom inte. Men du kom. Vad mm. är skillnaden mellan de här? Mm. Eh, man skulle kunna säga att med män så betonar vi olikheten och brukar betona likheten mellan saker och ting. Eh, mellan de två satserna. Medan men betonar olikheten här. Liksom. Jag kom inte. Men du kom. Oj, stor skillnad. Den här då? Jag kom inte. För du kom. Ja, då är det ju så att det ena orsakar det andra här va. Du kom, alltså kom inte jag. Jag kom inte, så du kom. Här är också orsakssamband, men tvärtom. Va? Det är just för att jag inte kom, som du kom. Så med de här olika konjunktionerna skapar man olika sorters samband. Och Det är bra att komma ihåg, de är inte helt utbytbara alltså utan betydelsen förändras ganska mycket det ser man ganska tydligt i den här skillnaden mellan för och så Och som jag redan sagt då, att för att bygga långa meningar som ofta behövs för att få flyt i en text så är konjunktionerna helt centrala Så, vi tar och sammanfattar konjunktionerna Vad är de för något? Ja, de är så kallade bindeord, de binder ihop ord och satser till längre meningar. Hur känner vi igen dem? Ja, just på detta att de binder ihop ord eller satser med varandra. Det är bra att komma ihåg att vissa består av två ord, till exempel. Så att och även om. Man räknar med två huvudtyper. De samordnande som binder ihop två stycken ord eller två stycken huvudsatser. Och de underordnande, som binder ihop huvudsats och bisats. Och vad är de bra för? Ja, du kan få till effektivare uttryck och du kan bygga långa meningar. Vad hör Konjunktionen är ihop med? Ja, egentligen inte med någon annan ordklass, utan det är de hänger ihop med, det de är viktiga för, det är ju faktiskt det här med satslära och meningsbyggnad. Så det är det de hör ihop med.